All teknik i stora konferensen styrs av pekskärmen. Och ska du börja ett möte i stora konferensen så trycker du på stora konferensen. Vill du starta en presentation så trycker du på presentation. Och för att presentera så använder du Barco-enheten och då trycker du på trådlös presentation och så ansluter du din Barco-enhet till datorns USB-minne.